kompetens och spets som gör att ja, ja, du har kämpat med öronen och vänsterkosten, det blir farligt. Betyder det nu? Farlig motpassning. Vi är klara väl av nej. Allt mår, öppet mår. Fel kant så att säga. Lägger, snor. Det borde bli farligt. Kämpa här, jättelätt. Den tar Clark hand om snabbt. Sin amerikanske kollega. Farligt läge. I ribban igen. Vi har en ribbträff igen av Tierp. Returen. I mål. Ida Pettersson trycker dit den för Tierp. 3-1 i minut 88.